Du, jag ombeds använda 5 minuter innan kaffe och bulle att ta om för vad jag hade velat veta när jag startade min första firma. Eller i alla fall en av de första. Min första var när jag var 8. Men senaste 11 firmor när jag har varit ordentligt vuxna i alla fall. För det första, det är inte så märkvärdigt. Det är inte så svårt. Faktiskt inte så svårt. Okay? Människor gör det. Man behöver inte vara så himla speciell för att klara det. I de här 11 firmor jag har startat i Sverige av teknisk mått så är det väl hittills par tre dussin mångmiljonärer som har varit mina kompanjoner. De var inte det från början, men har blivit det. Och nästan alla dem, nästan utan undantag, har startat firmor därefter. Nästan alla dessa firmor har gått riktigt bra. Okay? Har de använt mig och mina kunskaper? Nej. Jo, någon gång, men inte så ofta. För att de har varit med mig i en startup och de säger, ja, men för guds skull, Jane gör en himla massa misstag. De misstag behöver vi inte göra om, och det hon gör är inte så omöjligt faktiskt. Vi antingen gör det själv, och det är många som gjort, eller också så plockar vi någon annan som kan sälja. Det blir bra det här. Och det har blivit bra. Människor som är ingenjörer som har ekosandaler och strumpor med hål i och äger inte en skjorta med knappar i har lyckats starta riktigt framgångsrika bolag. Okay? Det är inte så svårt. Det är det första. Kunskapen om hur man gör det är viktigt. Absolut. Så den här event är ju fantastiskt bra. Tänk den här termsheet. Det hade jag velat veta lite mer om när jag började förhandla första termsheet. Det hade varit kul. Men nu kan ni veta det. Det är jättebra. Det finns hemskt mycket på nätet. Det finns en kille som heter Steve Blank. www.steveblank.com. Har en kurs på Udacity. Jag vet aldrig hur man ska uttala det. Som är gratis hur man startar ett bolag. Inkubatorerna i Sverige är fantastiska. Faktiskt. Helt underbara. De kopplar ihop det och har folk som vill bara bidra med kunskap runt om. Det är jättebra. Men pengar kommer långt nog så att man klarar sig ett tag, så man har någonting att investera i så att värderingen inte blir så himla låg till början. Den är viktig. Och det är väl därför egentligen jag har gjort som jag har gjort med mina kollegor, mina gamla partners. Att de har både fått kunskapen om hur man gör, men även nog med pengar. Så nästa firma behöver de inte friends, family och fools. De kan gå rakt på den sortens investering som de egentligen vill ha. Eller också strunta i att ta en investering överhuvudtaget. Ganska bra. Så där, och där är en skillnad vad du sa. Där tror jag skillnaden med det här seed money är att det är rätt så många i USA som har någonting som heter pensionskonto, IRA, som man kan ta ut en del pengar ifrån. Folk har 12-14 kreditkort som de utnyttjar för att starta bolag. Det finns ju mycket sånt. Och här gör det inte det. Så man är lite fattigare här. Ja. Annars, det här är ju inte så svårt och inte så makvärdigt. Och man gör en himla massa misstag hela tiden. Det viktigaste är att kunna sälja. Öva försäljning. Låt era barn öva försäljning. Ja, jätteviktigt. Min stackars dotter fick ju starta ett bageri när hon var 14 bass och sälja surdegslimper till grannarna på sommarstället. Liten limpa, varm ifrån ugnen, 20 spänn. Jättebra. Så det tycker jag, det är ju, och vad är det som krävs för att man ska kunna sälja egentligen? Den som man säljer till ska tycka om en. Man ska känna som en pålitlig människa. Man kommer att hålla det man lovar. Och sen så ska man kunna lyssna på vad de säger. Vill de ha lila så får de lila. Alltså de där egenskaperna som är allra viktigaste, lätt att tyckna om, pålitlig, bra på att lyssna,
kan anpassa sig. Det är det som gör en bra entreprenör. Och jag hoppas innerligt att ni inte tror att när alla vi entreprenörer står här på scen och verkar så himla viktiga, att vi är annat än pålitliga, helst lätt för våra kunder att tycka om och kan lyssna. Och det är det ni ska sträva efter, faktiskt. Lyssna när ni förhandlar. Det är vissa saker som den andra tycker är viktigt och vissa saker som den andra inte tycker är viktigt. Ja. Nästa grej som är viktigt, man har mycket att göra när man har en startup. Det är fruktansvärt mycket jobb. Med allt med brandförsäkringar till säljsamtal. Man måste vara produktiv. Det finns verktyg för det. Det finns en guru som heter David Allen, han är den människa jag beundrar allra mest. En bok som heter Getting Things Done. Jag läser den någon gång i halvåret och plockar upp en tips till Getting Things Done. Okay? Det är så man får mycket gjort här i livet. Och sen ska man veta om sina egna svagheter. Och det vet du redan. Vad är det du gör sist eller inte alls, trots att det är viktigt? För mig är det bokföring. Det blir inte gjort om inte någon annan gör det. Ja? För någon annan är det säljsamtalen. Okay. Men plocka in någon som hellre gör bokföringen än säljsamtalen, eller tvärtom om man är tvärtom. Ja. Den andra sak är då, det är av mina 11 firmor så har vi ju faktiskt tagit in pengar från USA några gånger, Klarna till exempel. De köpte en del av mina aktier från USA, men bolaget finns kvar i Sverige faktiskt, en del andra, men det går ju även Lensway, vi sålde i och för sig till Kanada, men bolaget finns kvar. Det behövs inte skickas, säljas iväg. Man kan ju ha utveckling här. Det är billigare här med utvecklare än det är i USA i Silicon Valley, för guds skull. Och framförallt vill jag veta, ni ska veta att det är jätteroligt. Så fruktansvärt roligt att ha småföretag. Så jag har gjort det 14 gånger. Det är ni. Man gör ju det till verklighet, och det tycker jag, alltså, finns inget bättre jobb. Ja, det var det. Tack, Jane.